Ja, här har hänt det som står på väggen här, att mitt hem har blivit sprayat av avfall tydligen. Och det kopplar jag till att jag är politiskt engagerad och har varit politiskt engagerad i politiken i 35 år. Och även kopplade till detta valet. Och jag står ju som första namn både till kommunfullmäktige och till regionfullmäktige. Så att jag kopplar detta vandalisering mot mitt hem som en direkt koppling till politiken. När skedde detta? Det skedde nu för några dagar sedan. Och det antagligen har det skett på natten eller så har det skett ett par timmar när jag inte var hemma på förmiddagen i förra veckan. Ja. Är det något annat som har hänt? Ja, sen har jag då blivit att min bil har vandaliserats genom att däcken har punterats. Så de har jag fått kassera och sätta på snödäcken istället, annars hade jag inte kunnat köra. Okej. Har du fått några andra hot på telefonen? Nej, jag har bott här i 35 år och aldrig tidigare varit utsatt för några hot. Utan jag har fått 2 stycken ägg kastade på min fasad från 20 år sedan. Men jag har ju suttit med i, som nämnde man, i tingsrätt och hovrätt och fastighetsdomstol och förvaltningsrätten. Och jag har aldrig blivit utsatt för något liknande. Är det här anmält till polisen? Det är anmält till polisen. Och även de Twitter som har varit ute på Twitter, där finns sajter, antinazistiska grupper som har skrivit på Twitter. Och vi har polisanmält detta också, både i Malmö och här i Lund, som jag tillhör, polisdistrikt Lund. Mm. Det är polisanmält och där är en brottsanmälan och den rotelen som håller på med hotelser och så mot politiskt engagerade personer. Där är en speciell grupp som idag tittar på sådana här ärenden som detta och kopplar ihop det, så de sammanför olika uppgifter.